Sen är det också en grej till, nu verkar det vara ett väldigt städat gäng med alkoholfri glögg. Vad fan var det för något? Jag tänkte, man får ju självklart välja, tänkte jag, men nej. Så jag tänkte så, har jag fått någon slags bärsaft här? Men nej. Så jag behöver inte ens säga till er. Ja, det är två som också har tänkt samma sak. Ja, de borde fan ha lite blossa glögg här. Det kommer ofta fram sanningar genom skratt idag som chefen, och nu vill kicka någon sig i de här två som... Shit, bårat för helvete, vad grym du är. Det här är favoritbordet just nu, ja, men bra. Ingo och bårat. Bäst av allt är, du fan inte ens druckit en snaps här. Du jobbar inte som p-vakt. Ja, det är han p-vakt. Ja, och så säger en nej. Då måste du vara hans fru, eller? Jag får inte ihop det här. Alla unisont ja och du nej. Men nu får du berätta, vad är det som händer här? Jobbar han som praktikant? Ja. Ja, säger du, och du säger nej. Nej, du säger fortfarande nej. Är det din fru? Är ni ihop? Inte så länge till oss. Hur tror du att du ska rädda att han inte jobbar som parkeringsvakt när du sitter på själva julfesten? 9 av 10 här vet ju att han jobbar som parkeringsvakt. Ja, ja. Du är underbar i alla fall. Och dyr klocka har du också. Han ändrar inbetalningspostgirot till sitt eget. Och jobbar hårt som fan. Ja, ja, jag är med. Jag jobbar 20 timmar i dygnet. Shit, vad skön du är.